Men ut lite. Fast bra, tack. Vroom vroom. Vi kör lite snabbare. Vi får köra lite fortare. Ja, full fart. Du kan ju inte bromsa. Nu kör vi om dig. Höger, höger. Vänster, vänster. Skit. Han kunde jag ha kommit först i mål. Ja, eller hur? Jag fastnade på mål in. Precis.